Hjertligt velkommen til TV Klagemuren, den svenske utgåvan av det tyske internet-TV Klagemauer. Fortfarande efter 50 år lider människorna av det fruktansvärda insättandet av det giftiga växtskyddsmedlet Agent Orange som sprutades av US-flygvapnet över skogarna under Vietnamkriget. Det dödliga giftet som producerades av Monsanto och Dow Chemicals är fortfarande påvisbar i marken eftersom det långsamt bryts ner av naturen. Hundratusentals av barn, vuxna och US-soldater blev förgiftade och fortfarande fått svårt missbildade barn. Medan de förgiftade GIs fick skadestånd efter ett yrkande har tusentals vietnameser inte sett en enda cent. En av de ansvariga för hela var utrikesministern Henry Kissinger. Han fick 1973 Nobelpriset för fredsavtalet i Vietnam. Man frågar sig varför just denna krigsförbrytelse som tjänar som ett försökslapp för framtida krig inte utlöste ett oavlåtet krig i våra medier. Till slut ett citat från en annan amerikansk president, John F. Kennedy. Det är varje generations öde att leva i en värld under betingelser som de själv inte har skapat. På återseende.